Vi ber om ursäkt för det dåliga jävla ljuset och det dåliga jävla... Alltså allt dåligt idag, bara för att all utrustning är ute på rush. Jag har någon jävla parm som vanligt i nacken. Ja. Snusen här. Nej, jag känner mig inte redo. Kan jag få en snus? Redo? Kan jag få en snus först? Vänta. Jag har en jävla kudde i ryggen också. Ja, du tar den. Ja, det är min kudde. Ja, nu känns det mycket bättre. Ja, nu gör det faktiskt. Jag brukar alltid ha en kudde. Nu ska vi köra Wim Hof andning här. Kommer sluta med att vi sömnar. Så håll manna. Uno, dos, tres, cuatro. Warms, welcome to the new fucking podcast with me, Hans Rasmus, and my special guest, Philip Eklund, and practicanten. Ge mig tuta på det. Tut. Fy fan, varmt välkomna ska ni vara till en spridans ny podd. Det här är 91. Ja, det är, och vi är snart uppe i 100, och då är det ju fyllepodd. Ja, det är 9 veckor kvar. 9 veckor kvar. Ja, då är till och med barnet fött. Ja. Och jag har flyttat. Och du har flyttat. Barnet är ändå fött. Och jag har börjat plugga. Och du har börjat, alltså, det är ett helt nytt liv om 9 veckor. Efter podd 100, då bara ändras allt. Ja, då vet jag inte ens om vi lever. Nej. Sjukast av allt, jag trodde hon skulle föda idag. Nej. Nej, men så här, vi var inne på Östenssons. Ica. Alltså, nej, ja, det, jo, men ja, det är en typ av Ica. En butik. Ja, en matbutik. Och hon bara böjer sig ner och bara, är ont i magen. Jag bara, nej, vad är det nu? Hon bara, jag har en sammandragning. Och jag tänkte direkt, det är en verk. Vad fan är det sammandragning? Jo, men lyssna här. Jag tänkte att det var verk. En verk. För du får ju en verk när du föder. Mm. Så nu tänkte jag, shit, nu måste jag ringa. Men vattnet måste ju gå först. Ja, men hon prankade, hon hällde ut vatten. Vatten behöver inte gå. Nej. Va? Nej, vatten behöver inte gå. Det fick jag lära mig. Jag tror det var en peak liksom. Nu kommer barnet. Nej, hon bara, nej, sammandragning är inte en verk, älskling. Det är något annat. Ja. Så det var inte... Så hon har inte fött den. Nej. Falsk alarm. Men vet du vad jag satt och tänkte på? Det hade varit lite kul däremot om hon födde på Östenssons på i kyldisken där. Fan, då ska han hitta Östenssons i mellannamn. Arla eller något. Ja. Nej, men jag satt och tänkte lite. Jag och Bossan ska ju bestiga Kebnekaise på gärninget. Ni, den här gången ska ni göra det. Ja. Mm. Vill du följa med eller? Nej, jag följer inte med. Du vill inte det? Jo, jag skulle jättegärna vilja göra det. Men alltså, jag kommer ju inte palla med. Du kommer palla med, jag lovar. Det är, du kommer palla det. Det skulle vara jättemysigt om alla tre. Jag har sett jättefeta människor upp för Kebnekaise. Jag har gjort det här. Det krävs bara lite pannor. Och folk går upp med barnvagn. Omöjligt. Är du dum i huvudet, kioskmongo? Inte barnvagn kanske, men jag har sett hundar följa mig upp. Ja, oj. Jag är ingen jävla hund. Jag har två ben, de har fyra. De har lite mer att gå på. Men kan du seriöst tänka på det? Ja, men ska ni dit? Ja, det är där jag sitter och planerar. Mellan 1 och 19 augusti. Det kommer bli augusti. Det kommer bli början av augusti. Mellan 1 och 19. Ja, då är det semester. Ja, då är ledig. Ja, för grejen är så här. Emily har ju 11 veckor kvar till födsel. Beräknas det. Men grejen är att den kan komma nu. Ja. Eller nästa vecka. Mm. Det vet man ju inte. Så när vi är på Kebnekaise. Ja, det är där jag sitter. Så får vi ta tackelkopter hem. Fort som fan. Alltså, för grejen är, morsans man. Ja. Hans barn föddes i vecka 27. Och det är där hon är i vecka nu. Mm. Så den kan ju, alltså, fatta ångesten och komma. Du vet, vi har inte täckning när man är på Kebne. Nej. Och hon får inte tag på mig. Så jag kan inte se någon. Alltså, även om hon skulle ringa FaceTime någonting, får jag inte ha tag på henne. Nej, men du vill ju inte att hon ska föda de 3 dagar. Vi kommer vara borta typ 3 dagar säkert. Ja. Och du vill inte vara där. Nej, det fattar. Nej, för nej, fan. Nej, exakt. Jag vill inte vara någon annanstans. Jag vill ju vara med. Kan vi inte bara köra efter? Kan vi inte bara köra efter nu? Efter vi har... Nej, men då är det höst där. Då är det ju kallt. Då kan inte jag följa med. Så nej, men, ni kan åka. Nej, men vill du seriöst följa med? Ja, men hur jävla långt är det att gå? Seriöst. Grejen är, först kommer du, vi tar flyg till Nikkaluokta. Ja, det ska vi flyga? Inga jävla tåg. Inget tåg. Det orkar inte. 18 timmar tåg. Det har vi inte tid med. Födseln kanske är när som. Då tar vi flyg. Det är en timma upp till Kiruna. Ja. Och sen är du på flygplatsen där. Sen tar du ett tåg, nej, en buss till Nikkaluokta. Det är den där byn som man är vid. Och därifrån så går man 7 timmar till berget. Ja. Och där tältar vi. Ja, säg klart. Ja, och sover över till dagen efter. Ja. Och där climbing day.
Mm. Så först ska vi vandra i 7 timmar och sen börjar själva vandringen. Okej. Okay. Ja, jag vet. Ja. Och då tar det 10 timmar upp och ner. Ungefär 12, säg 12 med dig. Men, ja, 13. 15 timmar upp och ner. Det är just där vi kommer. Och sen lite view och bilder. Men tänk så här. Vägen dit de här 7 timmarna, där de, alltså de sjukaste, ja, det var... timmarna. Alltså det här, det är så fin miljö. Det är det sjuka som kommer uppleva hela ditt liv. Ja, alltså. Men det känns ju som att det är sjukare än 100 000 steg challengen. Ja. Nej, what the fuck. Fan. Nej. Absolut inte. Det inte. Ja, för då är det, då kan jag verkligen. Nej, men då gör vi en deal så här. Du, om du inte orkar mer, då vänder du och går hem. Mm. Så får vi bara göra. Du är lika långt tillbaka som upp. Typ. Ja. Jo. Nej, men jag vill att du ska följa med. Jag vill med, följa med. Det har också varit en dröm i mitt liv att bestiga skit, fan, ja, helvetes. För Fille, när vi var där. Mm. Alltså, den vin man såg. Alltså vi, när vi la oss ner där och bara såg att det var så jävla magiskt, alltså. Ja. Det var det vackraste jag sett. Och man gick inte du typ NMD som sprack och grejer? Nej, jag fick ju låna en farsans militärboots. Ja, han bara, ah, men de här är skitbra liksom. De har använt i, han har gått fjällräven, vad fan var det, 10 mil och något i bergen. Mm. Så här. Ja. Sen gav han mig dem. De tänkte, de här är superbra. Mm. Och i kanske en timma, sen surarna hoppade av bara två. Och ändå klarade han det. Då klarade jag. Fan. Nej, jag klarade inte. Eller nej, men vi kom till berget. Vi kom till berget. Ja, sen var det storm. 7 timmarna. Sen var det storm. Och det går att gå upp då när det är storm. Så det jag har sagt, även om det är storm, så går vi upp för det där jävla berget. Det gör vi. Så är det. Mm. Och lätt packning ska det vara. Lätt packning. Ja. Ja, det blir ingen packning inte för min 25 kilo som vi hade var. Och kanske inte bara köpa godis med sig heller. Nej, exakt. Och det är nyttig mat. Vi körde ju keto till och med när vi gick dit. Ja, det var värst. Och då klarade vi det. Ja, ni käkade godis. Ja, men ja, med sällan. Ja. Vi skete ju keto. Men vi gick ju dit med keto och liksom. Ja, det var fan jobbigt. Ja, det var brutalt. Jag kan säga vägen hem sen när vi hade en energikick med socker. Vi sprang hem. Ja. Det var skitmysigt. Det var varmt och skönt också då. Ja, jättefint väder. Vi gick ju t-shirt. Mm. Ja, men jag kan övertänka. Ja. Eller inte övertänka, men jag kan tänka. Överväga. Mm. Ja. Men då kollar vi på datum direkt. Ja. Jag tänker så här. Augusti, ja. Spik. Jag tänker den... Mellan den 1:a och 19:e där någon gång. Ja. Annars går det inte. Vi ska bara vara där 3 dagar. Mm. Behöver vara. 5-7 augusti. Ja. Ja. Kör på. Bra. Har vi en plan? Nej, men hallå. Så, vänta nu. Ja. Vänta. Ja, jag väntar. Ska jag kliva upp för det jävla berget, då måste jag träna som fan. 1,5 månad har du på dig. Och då har jag exakt 6 veckor på dig. Ja, men cardio. Grejen är ju den att jag... Vad? Min träningsform ser ju inte ut så. Nej, men då får du börja springa lite. Men du och jag måste... Ja, men jag måste också. Är fan. Det inte? Ja, men... Nej, men jag tränar ju strongman. Ja, det är inte riktigt. Men det är inte... Ja, men du kan ju bära 20 kilo väska och springa. Ja, då kör du andra väskor. Du är strongman. Skitbra. Nej, men det blir nog bra. Ja. Fan, vi ska klättra upp för berg. Ja. Kan vi inte börja med... Typ ox, vad heter det? Oxbacken eller yxbacken. Men hur bra är det, alltså är det så, alltså riktigt, är det brant? Det vet jag inte. Nej, vi har inte varit där. Nej, men ni stod väl under skiten? Ja, men det, då ser det ju som ett stup. Ja, men det är ju olika. Det går ju så och sen går det så och sen måste, alltså det går ju inte där. Fan, jag var ju uppåt, och kampa med ett par kompisar förra någon vecka sedan och då var det ju, gick gå upp. Fan, det tog 5 minuter så var jag tvungen att stanna. En backe på 10 grader. Ja, ungefär. Men fatta Instagram-bilden på oss tre när vi står på toppen. Ja. Det är helt dimmigt, man ser inte. Nej, men det, så kan det ju vara. Nej, men det låter trevligt. Ja. Vi behöver 10 000 tummar upp så följer jag med till Kebnekaise. Vi tar en jingle där. Ja, men hur fan mår ni då? Allt väl med er? Vi kom in lite väl snabbt och samlade oss ännu. Men det var bra. Jag har kräkt idag igen. Har du det? Mm. På tal om det. På tal om det. Har du något att berätta om mer eller vill du bara... Nej, men det, jag fortsätter bara kräkas, men vården säger åt mig att äta lite piller bara. Ja. Så jag kräks. Okej, okay. På tal om det då. Har du kräkt? Nej. Nej. Jag har bajsat på mig då. Va? Du måste berätta. Ja, vad fan, inte du också. Eller jag har inte bajsat på mig idag, men det händer ju ibland. Jag har bajsat på mig ordentligt. Oj. Nej. Alltså det... Mer än en matsked. Och det, jag bröt den här, jag har ju sagt det er, att jag ska bryta den här väggen mellan mig och Emily, att du ska se mig när jag bajsar.
Nu fick hon se mig bajsa på sig istället. Oh. Hon fick se bajset. Nej. Oh, men lägg av. Hon bara, jag tror inte om du inte visar. Nej, men lägg av. Och jag hade på, nej, fy fan. Jag hade på händerna. Nej, men lägg av. Skojar du med mig? Hur är det här möjligt? Va? Ja, det finns, du ska bli pappa. Hon sa det med. Du går och bajsar på dig och klättar runt. Men ska jag berätta? Ska jag förklara? Ja, vad har hänt? Så här var det. Hon och jag spelade in idag till våran kanal. När ni golfar. När vi körde golf idag. Ja, jag såg det. Du faktiskt fan såg det. Du skickade en Snapchat när hon svingade. Ja, det såg inte så bra ut. Nej, det såg inte bra ut. Magen tog emot lite mycket, om man säger. Ja, man ska inte vara gravid och köra golf. Nej, hon sa det med. Det var därför det gick så dåligt. Ja, bara därför. Nej, i alla fall. Vi, hela natten. Och på tal där. Jag somnade 9 igår kväll. Fy fan. Det är bra. Ja, hela natten så har jag haft ont i magen. Oj. Och fått springa upp på toa. Och sen när man ska bajsa, då är det bara pff, så. Det är sprutlackering. Ja. Så har det varit 3 gånger i natt. Mm. Sen när jag vaknade var det så här, men nu är det okej. Okay. Så körde vi på, vi vloggade, vi åkte till, ja, så här, vi åkte, satt i bilen på väg till golfbanan. Mm. Och jag bara, jag ska bara stanna, jag ska bara pissa. Och när man pissar, då fiser man ju lite, eller hur? Det kan man göra. Det kan man, ja, det kan man göra. Det kan man kan göra. Ja, och när man så löser magen så känner man inte upp den fis eller om det är bajs. Nej. Så jag var ju verkligen så här. Tvek. Ja, men jag vill fisa. Och jag kände inte riktigt vad det som kommer. Mm. Och sen tryckte jag på. Och då kände jag bara, det här var ingen luft. Utan det är ju värsta akablajan som kom ut. Nej, men jag känner igen mig. Och jag bara, nej. Och jag bara så här. Ibland kan det ju vara att bajset inte kommer ner ända till kalsongerna. Turtleneck. Så att säga. Nej, men det här var ju bara en klump med bajs. Det var ingen, det här var deg. Ja, men jag tänkte så här, det här har inte hunnit kalsongerna än, tänker jag. Utan nu spänner jag och håller kvar allting. Mm. Sen bara, ja, men jag måste ju känna om det har kommit till kalsongerna. Sen bara får jag upp handen och den. Nej, men hallå då! Men jag berättar bara hur det är. Ja, men varför? Och sen bara, jag ner handen i fillingångerna. Nej, vad ska jag göra nu? Vad ska jag göra? Vad jag springer, ska jag göra? Jag springer till bilen och bara, Emelie, jag bajsar på mig, hjälp mig. Hon, som en liten bebis. Ja, men hon kan inte göra så mycket. Nej, och vad ska hon göra? Vad ska jag göra? Jag bajs på händerna. Jag ska på väg till golfbanan. Oh. Vad ska jag göra? Och jag fick så här, nu är det kört. Jag måste ju hem igen. Så du går hem? Nej. Jag tänker så här, det måste ju finnas något i bilen. Och vet ni vad jag hittar? Våtservetter. Vad sjukt. Oh, alltså nej, jag var så här, Gud är med mig idag. Gud är med, jag var så glad. Så jag bara tog hela den där våtservetten, ställde mig i gräset, tog av mig alla kläder, naken står jag där. Mitt på gatan. Mitt på, nej, och det, bakom busken, men jag kan säga att alla såg mig. Nej. Jag sket i allting. Tog av mig allting. Bokstavligen sket i allting. Ja, sket på mig i allting. Tog jävla våtservetterna, torka av mig ordentligt, torka kalsongerna, torka röven. Du skulle kört utan kalsonger efter det där. Du kunde inte ta på dig samma kalsonger igen. Nej, men jag tvättade rent om. Ja, men det var inte, det är, nej, men nu jävlar kan vi stanna ska här berätta, lite. Det var inte så att det var en 2 nävar bajs. Det kanske var en sån här liten fläck. Ja, men det var en liten fläck var det. Okej. Okay. Ja. Vart vill du komma nu? Nej, men sen jag mår lite illa nu. Ja, sen åkte du till gasplanen och körde på. Så du, ja. Ja. Men jag bajsar på, men det har jag. Ja. Alltså enkelt. Grejen är ju den att jag känner igen mig. Mm. Det har ju hänt mig på jobbet. Ja, den, du vet exakt vad jag menar då. Men jag skickar ju inte ner näven i kalsongerna. Nej. Du kan ju dra ner och titta. Ja, men jag stod ju för fan mitt på gräsmatta. Ja, men ändå klär du av dig naken. Efter jag visste om att jag bajsade på mig. Då vill jag bara få bort allt. Ja. Nej, men i alla fall, då var det ju så här, då kom ju upp den här diskussionen, för vi filmar ju. Hon trodde att jag gjorde det för filmens skull. Du sa, nu har jag bajsat på mig. Men nej, det var inte det. Nej. Hon bara, jag tror det inte. Visa då. Så jag bara, okej. Okay. Så hon bara, vad fan! Bara, ja. Så hon har ju sett mitt... Så ni har inga barriärer längre? Nej. De är borta. Har hon bajsat på sig framför dig någon gång? Nej. Nej. Hon kommer göra det. När hon föder. Tror jag. Då är det 1-1, säger jag. Ja. Vissa bajsar på sig när hon föder. Alltså. Morsan gjorde det, vet jag. Alltså. Det är för att de tar i så mycket att man bajsar på sig. Just. Men jag ska försöka inte titta ner. Jag kommer få men för livet. Ja, jag har redan det. Uh-huh. Har du den nu? Mm. Ja. Ah, men annars då? Nej, men så nej, men annars då? Fille då? Jag mår bra. Du har inte bajsat på dig? Nej, du mår bra. Jag mår bra. Har du bajsat på dig någon gång?
Inte så där. Efter att du var 10 år. Ja, men det har hänt. Alltså, någon gång. Det kan ju inte vara. Det måste ju vara flera. Alltså har man dålig magen. Man känner inte skillnad mellan fis och bajs. Sådär. Alltså det är inte... Ja, men den kan ju ske ibland. Den det är inte är så liten... att jag såhär, jag hann inte till toan, jag skett på mig. Jag tryck på och det visar sig vara annorlunda än det jag tänkte. Ja, exakt. Det kan ju ske. Det var inte jättemycket. Ni tror ju det. Ja, men du säger ju att det var värsta smeten. Ja, det var det. Men det ja, var kan inte... vi... Aj, fy fan. Alltså vi kommer tappa prenumeranter nu. Ja, förlåt. Vad är det för jävla podd? Nej, men hallå, vad gör ni då? Ja, nej, jag... Annars... Fint väder. Nej, så regnar gör det. Ja, det gör det. Ja. Ja. Ja, det är EM på tvn idag. Ja, det var inte så kul. Nej, det var inte. Nej, jag tänkte bara bryta bajsnacket. Just det. Nej, men Fille då? Jag var i Stockholm faktiskt i torsdags. På event. Hur kul. Just mitt jävla första riktiga event. Vad fan var det för event? Ja, med Xiaomi, ett företag jag samarbetar med. Ja, de visade upp lite produkter och lite planer de har för framtiden. Mm. Och där stod jag och minglade med min kusin. Fy fan, det var så jobbigt när vi kom in där. Jag tänkte så här, men det är väl svennar som har det här liksom. Nej, kineser. Kommer in. Ja, men ja, det är kineser som har det här företaget liksom, som har hand om själva marknadsföring och allt, vad fan det är. Jag fick ju prata engelska med allihopa. Hello, hello. Thanks for bringing me here. Och vet du vad det jobbigaste är? Man tror ju man kan engelska tills man ska prata med någon som är... Ja. Pratar engelska. Man är helt lost. Det är som han är i affären här. Han pratar ju bara engelska. Och det, när man pratar, if we talk like this, I think I'm like 100% at English. But när man är med han. But när man är med han. Det står still lite. Då står du still. Vet du vad jag sa? Det första jag sa. När hon bara, welcome to this place, blah, blah, blah. Jag bara, hello, welcome. Eller, oh, I know, welcome. Jag bara, fan. Men jag fattar, alltså, jag jobbar ju i telefon. Jag får ju idag har jag pratat med 3 engelska kunder. Det är ditt jobb, det måste vara termer som är så här. Skojar du? Vad fan är det? Ja, men de ringer in och ska säga att de bara, ja, men det är fel på mitt bredband. Och vad är bredband på engelska? Bredband. Broadband. Oh, you have a system fault with your broadband. Oh, yeah, shit, that's not good. You will speak support, yes. Så blir det typ. Man hakar upp sig. Men innan man tar samtalet, då jävlar kan man allt flytande. Ja, det där. Hade vi tre you have the broadband and the router. You have started. No, not restart. Okay, I will transfer you to the support department. Ja, exakt. Jag kan prata engelska, men då kan man inte det. Det går inte. Man får black out, och kollegorna bara sitter där runt om. Och man bara, ja, yes. Ja, kiniksen. Och så var någon på danska som ringde in. Och jag bara, kan vi ta det på engelska istället? Jag pratar lite dansk, bö. Jag kan inte engelska. Fy fan, hur ska jag klara det här då? Nej, det är jobbigt alltså. Jag gillar inte engelska. Men fick du fram någonting då? Ja, alltså, jag fick en goodie bag med lite grejer. Ja, men det var en bra goodie bag. Ja, det var en bra goodie bag. Lite AirPods. Eller deras märke, fast Xiaomi Pods. Men du fick hörlurar. Högtalare och fick lampa. En elsparkcykel. Sen fick jag en elsparkcykel för att eftersom jag gör samarbete med dem och jag kommer dit så får jag en extra goodie bag. Liksom. Hur många elsparkcyklar har du? 5. 3. Och det är sådana här bra jävla. Ja, det är bra. 6 mil klarar de. Men du behöver ju inte dem. Jo, en behöver jag i alla fall. Och jag förlorar snart. Du har också en! Ja, den gick inte längre bort. Ja. Till min syster i födelsedagspresent. Min vart ju stulen då, så om ni skulle vilja swisha här en liten donation så kan jag köpa en ny, för Fille vill inte ge bort den. Nej, ja, men det var intressant det där eventet alltså. Jag är inte riktigt den som går runt och minglar. Alltså så här, absolut, det var kul på ett sånt event, men jag är inte så här, jag är inte så intresserad av just det. Nej. Av att mingla. Nej, men själva liksom grejen, det är inte liksom min grej. Kommer du att gå på mingel här, igen? Alltså, men ja, fan, det är inte kul. Om man går med någon liksom och är intresserad av grejerna så... Det jobbigare, alltså så här, jag förstår om man bor i Stockholm så här, man drar tunnelbanan dit bara. Ja, men vad fan. Men nu är det ju så här 4 timmar fram och tillbaka och... Nej, det tar en timme och 10 minuter med tåg. Jo, men det blir ändå så här en hel dag man är borta liksom. Du ska ju vandra lite också och ja, men det var kul och... Ja, jo, men... Alltså, jag tycker om att göra lite så här roliga, spontana grejer liksom, som man inte brukar göra. Så det var kul faktiskt. Kul, men en sak jag har märkt som jag har börjat med, eller jag har inte börjat med, det är helt utanför det här eventet. Jag märkte det först när vi var i Tjeckien.
med Jocke Jonna. Får jag gissa? Ja. Men, säg, ja, fortsätt lite då ska jag se. I vilket sammanhang? Det är när jag ska sova. Lyssna nu. Uh-huh. Jag märkte det när jag och Oliver, vi delar i rum i Tjeckien. För vi jobbar ju mycket, Jonna. Och precis innan jag ska somna, sista andetaget liksom innan djupsömnen kommer. Då, innan du försvinner menar du? Innan jag försvinner, jag liksom. Ja. Då kan det ibland komma typ ett stön. Eller något så här, något ljud har jag märkt. Stönar du? Nej men, om du frågar Oliver, han har hört det två gånger på de här fyra nätterna vi var där. Alltså innan så här djupsömnen så kommer så här. Eller något så här högt ljud. Jag förstår inte vad det är för någonting. Jag börjar med det nu. Så det har hänt tre gånger de senaste fyra veckorna typ. Du stönar när du ska sova? Ja men något typ av stön gör jag. Kan inte du göra så här till nästa bod? Ja. Du laddar ner den där appen när man pratar i sömnen. Ja men det händer inte alltid. Det har hänt typ tre gånger nu de senaste fyra veckorna. Uh-huh. Men det är ju klart att du inte vet om det händer alltid. Det får du bara sova med Oliver just då. Ja, men jo, men sen vaknade jag av det när jag skulle hem från Stockholm efter eventet. Jag var så jävla trött. Vi sov typ 3 timmar dagen innan. Men kan du... Och det är typ när jag är så trött som det här kommer. Kan du försöka? Det är bara att ha igång appen. Typ sån här grej. Kan komma. Kan inte du försöka fånga det på inspelning? Jo, det finns en app som fångar när man pratar i sömnen. Jag skulle sova på tåget. Och sen så har jag hörlurar och ingen annan har det runt om mig. Nej. Och sen försöker jag sova och så kommer det ju. Jag vaknar av mig själv. Jag bara, fan. Det där hördes jättehögt. Jag bara, vad fan ska jag göra? Hörde din kusin det? Han hörde det. Alla hörde runt om. Men då måste... Jag bara, fan. Vad ska jag göra? Sa han högt det var? Nej, men jag hörde ju själv hur högt det var. Det var men precis alltså, innan jag skulle somna. Hur fan är det? Jag vet inte vad jag gör. Men hur är det rimligt att du... Låter det typ så här. Det är typ precis när jag ska slappna av. Det är precis när jag försvinner, vet du. Jag vaknar av mig själv att det är så högt. Det är det som är sjukt. Jag håller på mig. Jag har ju vaknat av mig själv att jag skriker rakt ut i natten så. Men inte att jag stönar. Nej. Så jag vill inte sova mer på den där resan, kan jag säga. Jag väntar tills jag kommer hem. Han bara råkar som de 15 gånger. Fortfarande helt jävla. Nej, men det där jag har en kollega som däremot faktiskt pratar och har spelat in sig själv i sömnen. Hon har fört en konversation med en kund i sömnen som inte finns. Och då är man arbetsskadad. Jag vill också för jag har så här, det var länge sedan, men att man pratar typ i sömnen och någon frågar någonting och man svarar. Jag ska också fan spela in och se om man får upp någonting. Gör det du också. Alla tre borde göra det. Jag vill typ filma mig själv också när jag sover. Fan, jag är läskigt. Jag sätter upp en GoPro i hörnet på rummet. Ja, typ. Och så står det någon bredvid den. Nej, det vill jag inte göra. Nej, det tänker jag inte göra. Nej, men alla borde få den här veckan. Till nästa podd. Mm. Ska vi se om vi alla ska varje dag ha den där jävla appen. Om den inte kostar pengar då. Mm, för morsan sa idag att jag pratade sömnen igår. I natt. Vad sa du? Jag sa någonting vid 7 i morse. Hon hörde mig prata utanför dörren. Jag vet inte vad jag håller på med. Nej, jag är ju en förvana att klicka av mina larm i sömnen istället. Ja, det gör jag. Ja, men det gör jag med. Ja, det är inte vissa gånger man har gått upp så här. Man har sagt klockan på 8, sen var klockan 11. Så bara, fan, jag har inte sänkt av. Det är så att ligger kvar och tupar typ. Ja, nej, det är helt sjukt. Sömnen är någonting som jag tycker är jävligt konstigt. Alltså. Fattar ni att man bara försvinner? Mm. Hjärnan bara... Ja, det är någonting med min sömn också jävla sjukt. Men jag började drömma så in i helvete. Mm. Och det tog jag upp för länge sedan. Men det, nu, alltså det är utvecklat. Mm. Nu är det inte bara att det är en dröm, utan det känns legit varenda jävla dröm som jag är där. Då är det två. Jag fattar inte vart det kommer ifrån. Jag vet vart. Jag vaknar upp och får panik och bara, vart fan är jag? Den lättnaden när man vaknar och det är så här, man ligger i sängen, den är bra. Nej, för de här drömmarna är bra. Jaha. Jag ligger i någon annan säng ibland. Nej, men du vet så här, alltså, jag är verkligen det är så det är obekvämt att vakna, för jag vet inte vart jag är. Jag har faktiskt de här drömmarna, de har faktiskt varit bättre i drömmarna än vad det är i verkligheten. Oh! Vet du, ibland är jag stressad över saker och då drömmer jag om det. Så att de blir lösta liksom, de här problemen.
Sen vaknar jag upp och inser att det är ett skit. Att det, exakt. Vad fan. Jag hatar den fötter. Jag vet inte vad det är. Jag, dröm, jag är stressad över allt. Nyligen drömde jag att jag var bästa vän med Justin Bieber. Ja. Och, man följde med en massa tår, man blev dyngkänd, as mycket pengar. Och, man bara levde livet. Sen vaknade jag upp och fan, vad tänker jag? Är jag kompis? Man? Nej, fan jag drömde. Jag många, vad heter det, mardrömmar på senaste. Men då är det inte så här jätteläskigt, utan det är bara... Där det är natt. Är det så? Men typ om du tänker en thriller, en film, och jag lever igenom en film varenda dröm. Mm. Och det är typ mitt från ingenstans så dyker upp ett hus och så är det mörkt bakgrunden och så skog och det bara, och tittar man bakåt och allt ljus och fint är borta liksom. Mm. Nej, fy fan, det hände senast i, det var i förrgår. I natt kommer jag inte ihåg vad jag drömt. Nej, men det... Ja, men jag börjar drömma för jag har börjat ta ett ashwagandha. Ashwagandha. Va? Det är något nytt varje podd. Ja, vad fan. Först var det knarkbjörn och nu är ashwagandha. Nu är ashwagandha. Varför? Vad heter det? Ashwagandha. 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 Det är te, eller? Dricker du te? Det är någon extrakt från någon växt. Ashwagandha är en växt. Mm, det är någon extrakt från den växten. Ja, för ashwagandha, själva plantan, det ska ju vara olagligt, tror jag. Mm. Det är narkotikaklassat, har jag sett på, vad heter det? The Border... Mm, det jag kunde beställa, så jag tror inte det är ju... Men du beställer inte blad? Nej, det är piller. Kan du googla ashwagandha? Jag kanske tänker på katt. Vad ska du hjälpa till? Katt? Men det finns en drog som heter katt också. Nej, det är ingen drog. Det här... Men det är gränsbevakaren, jag har tittat som fan på det. Både ashwagandha och katt och grejer. Det här är bra för... Alltså grejen var, jag fick det från en MMA-polare. Mm-hmm. Han har samma problem som mig. Jag tycker det är så tråkigt att gå och lägga sig. Det är det värsta jag vet, om jag inte är trött. Men tar du det här en timme innan du planerar att gå och lägga dig, så typ blir du lugn och du somnar snabbare. Okay. Och det är ändå gjort. Men är det typ som kamomill då? Det vet jag inte. För kamomill ska också vara så. Ashwagandha. Da, shit. Ashwagandha. Det står så här. En indisk potatisväxtart som beskrevs av Carl von Linné, bla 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 bla. Carl von Linné. En botaniker sedan 1600-talet. Intressant. Man ska bara ska se vad det var bra. Ashwagandha bla bla bla. Men du måste Ja, men jag måste ja, men du, ska vi ta du vet ju varför du köpte hem det. Ja, men det är för att du skulle kunna sova. Ja, exakt så. Jag vill ju se vad det står på science. Det ska motverka stress och trötthet. Nej, vad fan. Vadå motverka trötthet? Det står att det ska motverka trötthet. Ja, men tror du inte det motverkar genom att den gör dig trött så att du har sovit? Ja, så och då är du inte trött. Ja, om du ger mig ett ögonblick. Det står, men vet du vad det står? Tittar den här på ashwagandha. Bli naturligt pigg. Men jag tar den för att sova. Ja, men det är ju så. Ja, kanske är så. Då kan du ju sova ordentligt och bli pigg av sömnen. Bra, det är väl säkert därför. Ja. För nu sitter jag också naturligt här. Du är inne på Wikipedia, va? Ja, men ska, här har men det står det här nu är du inne. Det här är ju Vitansia som va? Det är inte här. Men ska jag berätta? Nej, men hallå. Här är 10 anledningar till att du ska använda ashwagandha. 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 Men vill ni höra då? 10. Ja. Ge mig. Här har ni. Första. Ashwagandha. Hjälper mot trötthet, stress, oro och ångest. Depression här. Ashwagandha hjälper... vid sömnproblem. Ja. Du drar ner... Ja, det är bra. Det är bra. Ashwagandha kan hjälpa dig vid depression. Mm. Mm. Ashwagandha kan öka effekten av din träning. Mm. Bra. Ashwagandha är bra för hjärna och ditt minne. Mm. Ashwagandha kan höja dina testosteroner. Jättebra. Ashwagandha ökar din muskelmassa och minskar kroppsfettet. Kul, bra. Ashwagandha kan minska oxidativ stress. Yes. Och här, ashwagandha är ökad energi och fokus. Vad är de negativa delarna? Ja, det har jag här. Inga. Ja. Jo, det är det. Det finns lite side effects. Jaha. Det måste finnas. Ja, jag sökte på side effects faktiskt. Det står på engelska här, så jag ska se om jag kan översätta det här. Ja. Jaha, det här. Du kan tydligen bromsa din epilepsi med ashwagandha. Jag har inte epilepsi. Nej, men det kan man. Ja. Ont kan du få bort med ashwagandha. Ja, det... men nu vill du ha side effects. Ja, jag är på väg här. Det finns inga side effects. Jo, det måste finnas. Health, heart health.
Some people may use ashwagandha to boost their health. Ja, men det är ju inte där jag är ute efter. Syn, cancer. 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 Many people living with cancer may experience stress and anxiety and... Ja, nej men det är bra. Ja, nej men det, tydligen så ska du... Is it safe? According to the National Center, ja, ashwagandha may be safe to take in the short term. There is no current enough evidence surrounding its long-term safety. Nej. Additional bra. To... Hörde du, inte vad, du hörde inte vad han sa? Nej. Nej. Det var inte något positivt. Nej, men, lås telefon. You should not if pregnant and surgery. Ja, men bla bla bla. Så det är... Bla bla bla. Lås telefon. Lås telefon. Nej, några side effects måste den finnas. Alltså. Det känns för is bra för att vara sant. Is it a drug? Yes! No! Nej, vi tar jingel! Vi har ju faktiskt tagit fram ett segment idag. Mm. Ett väldigt speciellt, det är vårt första segment. Vi gör det här första gången. Ja. Och det här är, titeln på det här är om svenska märken, eller vilka märken som helst, har en brutalt ärlig slogan. Alltså en brutalt ärlig slogan. Som vi anser att det här borde de ha. Ja, exakt. En slogan är en underrubrik på en titel. Mm. Typ eller, som Nike, just do it. Som ska sälja in den till kunderna. Ja, exakt. Liksom. Ja. Som Nike, just do it. Ja. Sen har vi Adidas. Abubas. Jag vet inte vad de har. Nej. Travel like Travis. Nej, men har vi någon som är som jättepopulär slogan? Jag vet inte. Skoda, simple clever. Mm. Ja. Volkswagen, Das Auto. Bra, okej. Men får jag lägga upp några som jag måste få damma av en innan ni går in på era. Hur många har du? Jag har 5 stycken här. Jag har för jag vill typ att vi alla kör 4 eller 5. Och sen rankar vi dem. Ja, vi kan ranka dem. Ska vi köra en var då? Börja med det. Okej. Mm. Får jag börja med min? Börja med det. Ja. Då har jag tagit Intima. Okej. Och Intima är ju en sexleksakbutik här. Ja. När kuken inte räcker till. Den är bra. Ja, den är bra faktiskt. Filla, han skulle gissa på den förut. Och helt ärligt så gissar han på den förut. Så han har varit inte så förvånad. Men ja, den är bra. Ja, det var jättebra faktiskt. Jag ger dig en 3. En 3. Om 5 eller? Ja, 5. Nej. Ja, men jag ska säga en 3 också. Det var bra. En 3. Nu ska vi gå klockan. Nu fillar jag. Ja, men kör då. Ja, många bra alltså. Nu har han hypat upp sig själv. Nej, men vi kör här. SJ. Nej. Tåg. Har du bättre sent än aldrig. Ja, vi. Har du med den, Peters? Nej. Jag är en 4. Ja, en 4. Ja, jag är med 4. Den där var bra. Och då kan jag gå i typ samma spår. Okay, med Postnord. Okej. Postnord. Den som väntar på något gott väntar aldrig för länge. Det är så, ja, det är också en stabil 4. Fyra, fyra också tycker det är jag. Alltså. 100%. Jag har också en SJ. Ja. För dig som alltid i världen. Ja, den är bra. Den är lite bra. Men jag har en till med SJ. Ja, men en till med SJ. Mer restid för pengarna. Så jävla bra. Ja, den är nästan SJ, fuck you alltså. Ja, helt rätt. Ja. Jag ska se vart är vi nu? Vad får min då? Vad hade du? Bättre sent än aldrig. Nej, vad sa jag? Det är för dig som har alltid i världen. Ja, men det är en 3. Ja, men det är en 3. Den är så stabil. En stabil. Stabil. Ja. Okej, den här då. Klarna. Köp nu, Kronofogden sen. Ja. Den är bra. Jag skrev också den, jag tog bort den för jag bytte. Jag har en till på Klarna. Okay. Din skuld är vårt guld. Ja, det är sant. Jag skrev för dig som gillar räntor. Ja. Så. Men har du någon som inte är den? Inte Klarna? Jag har en. Mm. Systembolaget. Bara annars. Den är bra. Den är bra. fan, jag vet inte. Den här är lite... Är det H&M? Nej. Nej. Gröna Lund. Oj. För dig som vill ha en rejäl lågtur. Den var bra. Mm. Bra. SMHI. Nära skjuter ingen har det. Åh, jävlar. Fast det är fan mer äppelvädret.
Ja, det är det också. Det är mer Apple-väder. SMHI brukar vara bra. Apple-väder? Apple alltså, Weather App. Jaha, Apple. Den suger bara. Ja, den är ju aldrig det. Men vet du, de uppdaterar ju varenda timma. Då är det helt andra. Ja, men det kommer ju nytt hela tiden. Nu har det stått dock att midsommar ska vara bra. Ja. Ja, igår var det helsol på midsommar. Nu är det en halvsol. Ja. Är det någon som har någon med det? Ja, jag har en. Jag har Tinder. Kör då. När du inte orkar få nobben ute. Ja. Det var lite lat ja, lite där. Så. Uh-huh. Okej, den här då. Gevalia, det där kaffe. Uh-huh. Kaffe. När du får oväntat besök. Ja. Uh-huh. Mm, nej, men okay. Den, dock är den, hade kunnat vara på riktigt. Ja, men, ja, jag vet. Vad fan, finns inte typ den? Jag vet inte, alltså, mycket möjligt alltså. Hade jag sett en tv-reklam med den och sen kommer upp så här för dig som får vänta på sökt. Jag sagt, ja, det kanske är så. Grymt! Ja. Bra! Hade men, jag tänkt. I vilket sammanhang bara, så jag hänger med. Gå och knacka på grannen, håll kaffe. Eller jag fattar inte. Nej, om du, någon kommer på besök bara. Alltså kaffe, alla gillar kaffe. Eller de flesta gillar kaffe så. Liksom. Ah, ja, fikastund liksom. Ja. Men i vanliga. Ja. Ja. Jag skulle kunna ta... Jag har en jag kör din första. Jag har Ryanair. Ja. Billigt men livsfarligt. Ja. Ja, en sista här. Ja. Försäkringskassan. För dig som vill bli rövknullad utan glidmedel. Det var bra. Ja. Nej, fy fan. Ja, den var bra. Ja, här då. H&M. Mm. Av barn, för barn. Den där är ju brutal alltså. Vad ska vi ha för nu? Om vi ska ändra våran slogan då? Sveriges sämsta podd. Ja. AI. Vi ska ha med AI som gäst. AI har kommit in som en man kan prata med. Okay. Så AI här ska vi ha som gäst. Mm. Måste vi då? Ja. Ska vi men jag säga... gillar inte AI. Nej, jag vet. Du är lite rädd för AI. Ja, och nu kommer den ta min röst. Den kommer snappa upp den, kopiera allting och så kommer den prata för mig. Men jag gillar inte sånt här. Ska vi bara förbereda lite? Vad är det du ska göra? Du ska prata med den. Ha en konversation med den. Han ska vara gäst. Hej AI! Nu har vi podden igång här och jag tänker om du vill vara med och gästa. Hej allihopa. Det låter jättekul att få vara med i er podd. Vad vill ni prata om idag? Först tänker jag att du ska lära känna oss som sitter här. Så det är jag, Rasmus, Bossan och praktikanten. Hej Rasmus, Hossan och praktikanten. Trevligt att träffa er alla. Vill ni berätta lite mer om er själva och vad ni brukar prata om i podden? Jag tänker du ska få prata med, du ska höra praktikantens röst och Bossans röst och min röst så du hör vem som är vem. Så här kommer praktis. Hejsan oj. Simon heter jag egentligen. Hej Simon, trevligt att höra din röst. Nu är det din tur Hossan. Hejsan, mitt namn är Bossan och hoppas du har det väldigt bra idag. Hej Hossan, kul att höra din röst också. Och slutligen Rasmus. Ja, det är jag, Rasmus här. Hej Rasmus, nu känner jag igen era röster. Vad vill ni snacka om idag? Jag vill prata om hur en AI kan prata med oss. Det är en spännande fråga. Jag använder avancerade algoritmer och massor av data för att förstå och svara på era frågor. Har ni några specifika frågor om hur AI fungerar? Praktikanten blev lite rädd nu, men jag tänker vi kan prata lite historia kanske. Typ Titanic gillar jag. Eller hur, Fille? Mm. Titanic är ett fascinerande ämne. Det finns så mycket historia och spänning kring det. Vad tycker ni är mest intressant med Titanic? Ja, men det mest intressanta måste ju vara att... den sjönk. Att den sjönk, ja. Att så snabbt. Ja, det är verkligen dramatiskt. Titanic sjönk på under 3 timmar efter att ha träffat ett isberg. Vad tänker ni om orsakerna bakom katastrofen? Ja, men jag... Ja, alltså att man borde se isberget. Eller hur, boys? Mm, jag håller med. Ja. Det är märkligt att ett så stort isberg inte upptäcktes i tid.
Det fanns flera faktorer som dåliga siktförhållanden och att de gick för snabbt genom isbergstäta vatten. Vad tror ni kunde ha gjort skillnad? Nej, jag tackar så mycket för dig här, men nu får du gå. Inga problem. Ha det så bra. Tack. Jag gillar inte det där är läskigt. Alltså det är helt sjukt. Jag fattar inte alltså. Det är helt sjukt. Ska jag fråga om han vet om Jenny? Nej, helst inte. Hej AI, vet du vilka Järngänget är på YouTube? Ja, Järngänget är en lärsvensk YouTube-kanal som fokuserar på vetenskap, humor och experiment. Gillar du deras innehåll? Ja, men vet du vem Rasmus Eklund är? Konstiga bloggen. Ja, Rasmus Eklund är en svensk skådespelare och komiker som är känd för sin medverkan i olika tv-program och för sina humoristiska inslag. Han har ju tappat det. Det stämmer ju inte riktigt bra. Alltså. Men det undrar hur mycket man kan lita på en sån här jävel. Jag är skeptisk till helheten. Men typ så här, hur många prenumerant... Vi kan fråga... Hur många prenumeranter har Konstiga podden på YouTube? Jag har ingen färsk information. Men de senaste uppgifterna visade att Konstiga podden hade över 20 000 prenumeranter på YouTube. Det är jättefel. Det är fel. Det är helt fel. Ja. Vi är 11-12. Ja, ja. Vad sjukt. Den är... Vad i helvete? Den ska ju ta information från det som finns. Ja, från alltså, egentligen. 20 000 finns ju inte någonstans. Nej, det har aldrig funnits. Nej, exakt. Om vi kör Järngänget då? Ja, kolla. Hur många prenumeranter har Järngänget på YouTube? Järngänget har ungefär 900 000 prenumeranter. Ja, nej men det är valid information. Ja, det är framtiden. Ja, det här är ju om 10 år. Ja, men vad fan. Vi, ja, nej. Ja, men, oh. Med andra ord så har jag alltid rätt. AI är inte någonting för oss. Vad är det för jävla budget-app då? ChatGPT. Va? Aldrig. Det där är ChatGPT. Ja, det är den bästa ju, av dem. Det är ju sämst. Ja. Det är zero accuracy i den där. Ja, du... 900 000. Ja, vi har 188. Ja, ja, exakt. Exakt, det är långt ifrån. Ja, nej, ja, men då tycker jag att all information som är från AI är rätt. Det är sjukt alltså. Det är, ja, det är läskigt. Vi kör ingen på det här. Ja. Ja, då är det ju midsommar, Freda. Ja, det är det. Mm, har ni någon bra? Jag har en. En nuppe-sång. Nuppe. Nuppe. Ja. Nubbe, säger man. Hallå. Hey. Vad dricker hunden nu? Nej, den är den så dålig. Den är så jävla dålig. Den där kan. Tyvärr, du får byta ut den. Helan går, sjung upp fadrallan lallan. Skål! Helan går. Vad fan är det Emily sjunger? Hunden den har 4 ben. Människan har 2. Kuken den har inga ben, men den kan stå ändå. Hej! Skål! Ja, den är bra. Ja, den var bra. Den var så med det sagt så vill vi önska er en trevlig jävla midsommar här nu på fredag. Mm. Och som vanligt... Om ni har tittat på det här avsnittet så kan ni även... Lyssna såklart. Ni kan lyssna bara om ni inte vill titta på YouTube. Ja, båda. Om ni har lyssnat så kan ni kan även... Kan ni kolla på YouTube, på podden. Mm. Jajamän. Och gör gärna det mer. Gör jättegärna det. Och kommentera. Och glöm inte att följa oss också. Så ni, och sen klicka pling. Och ska ni köpa vår korv också på köttfabriken.se. Mm. Vi lämnar länk till den. Mm. Och så kan ni ta er själva i röven och ha en... Hejdå. Fuck off.